Jag tog tungvikt. Det går bra, jag kan banta några kilo. Det är inga problem. Nu ska vi se en match mellan Clarence Boyran från hemmaklubben Göteborg Teambox. Han ställs mot Salana Svartaha från Uppsala IF. Våra två väldigt rutinerade boxare. Clarence som är nuvarande svenska mästare. Fredrik Clarence har 3 SM-guld sedan tidigare. Försöka ta till fjärde. Salah har deltagit på SM men inte tagit några medaljer. Han har varit borta ett tag. Han var borta ett tag i comeback. Har på vägen till finalen slagit Ashkan Garamani från IF Linnea. 3-0. Liten överraskning där. Och sen fick han walkover mot Johannes Vinasco som blev sjuk. Det är dags för finalen i semifinalen. Clarence vann igår mot Alexander Sund från Sundsvalls BK och såg riktigt vass ut. Vad kan vi vänta oss för typ av match här tror du? Jag tror det blir mycket tackspel och mycket distans. Våra två väldigt tekniska boxare och Jag kan inte vänta mig mer. Jätterolig packmatch. Clarence Goyran var våra man på EM och VM förra året. Och är en stor kandidat på OS i Rio 2016. Men han... Oj, perfekt vänster från Clarence. Domaren Mats Bernsén går in och räknar. Salah Nasrattaha var rejält skakad. Clarence var inte sen att följa upp. Men det kom som en överraskning den. Clarence är så snabb. Sala ligger i där inne nu. Ja, det gäller samtidigt för Clarence som inte förriva sig. Oj. Perfekt vänster som kunde varit räkning igen. Det är svårt för Sala Nasrattaha att hänga med i Clarence tempo. Clarence är så snabb, va? Han är alldeles för snabb just nu för Sala. Nu har Salah valet antingen hänga på eller ge upp. Jag tror nog han går för guldet kanske. Ja, han måste försöka störa Clarence i sin boxning. Han får inte bli bekväm där. Där träffar Salah med en bra vänster. Clarence är så snabb, va? Han är för snabb. Jag tror inte Clarence ska satsa för mycket. Han får glömma bort det här med knockout och boxa på sin snabbhet. Och sen kommer läget av sig själv möjligtvis. Han får nog nu gå tillbaka till rutinerna och börja boxas avslappnat. För att det är ingen bra idé att sluta sig själv nu. Nej, Salah vet vi är tuff och stark. Han kan komma tillbaka. Ser vi en match mellan två högerboxare. Väldigt ovanligt inom boxning, så är det. Eller vad tycker du, Santi? Ja, inte så mycket internationell boxning. Där har det blivit mer vanligt. Det är inte så vanligt i Sverige. Jag kan inte påminna mig att vi haft någon tidigare match under SM mellan två högerboxare. Ibland är det ju någon som växlar en stund. Men... Clarence har ju sin underbara boxning med sin sidestep och hela tiden rörelse med fötterna. Ja, en klar rondseger för Clarence Goyran, möjligtvis med 10-8.
Tror du det? Det kan, jag tror absolut det kan ha varit 10-8. Det var många träffar som skilde. Det var hårda slag. Det var räkning. Ja, det var många faktorer som skulle tala för en 10-8 rond. Även om Salle kom tillbaka och träffade med ett par krokar på slutet. Ja, men jag tror nog Salle har återhämtat sig från första slaget. Det känns så att han nu har han kommit in i matchen. Och kan han få en fight utav det, att Clarence öppnar upp sig och börjar satsa själv, då den typen av boxning tror jag skulle gynna Salah Nasser Taha mer. Har kondisen med sig så tror jag att han verkligen ger Clarence en väldigt tuff match. Så är det. Blir matchen i ett lågt tempo så kommer Clarence boxningskunskaper och snabbhet till sin rätta. Salle måste nästan sätta hård press på Clarence och störa honom hela tiden. Clarence har dragit ner lite grann på rörelsemönstret. Spara lite energi. Där, när Clarence slår sina snabba slag, då hinner Salle inte se dem. Han är ganska tight med garden, Salle. Ja. Han hänger på bra. Slår man bara på garden, då är det inga poäng. Clarence slag måste träffa. Och nu slår han lite mycket på garden. Hur är det nu med nya poängsystemet? Ger det poäng om man slår på garden mycket, eller är det som förut? Nej, det är som förut. Man måste träffa träffytan med viss kraft bakom. Sen är det ju lite individuellt var varje domare sätter den gränsen. Men det går inte att bluffa sig till. Nej, det är klart. Någon bedömning. Det handlar om att vara effektiv. Han slår nog igenom garden där, Clarence. Där träffar han igenom garden och visar dessutom dominans när Salle blir passiv. Men Salle kommer tillbaka där. Han ger sig inte. Han är med i matchen i högsta grad. Men han måste skruva upp tempot lite grann och komma med fler attacker, fler slag. Det blir lite för mycket dubbelgardering. Han blir stillastående. Ja, lite mer aktiviteter från hans sida. Ja, där pressade han Clarence bra. Och även om han missar slagen så måste han fortsätta att slå och följa upp. För han kan missa en, två, tre, men det fjärde har möjlighet att träffa. Exakt. Clarence är ju svår att träffa med bara ett, om man satsar bara på ett slag. Han har så bra blick, Clarence, och är så snabb. Men om Salle kan följa upp bättre, då har han möjlighet att träffa Clarence. Och det kan gynna honom om man har högt tempo i den här ronden, att han senare på slutet på något sätt tröttar ut Clarence. Så är det. Som vi ser där borta, när Clarence blir lite trött, att han släpper garden. Så är det, och Clarence ser lite tagen ut, men han har ändå haft bra kontroll på matchen. Absolut, han är, jag tror nog det är runda till Clarence nu. Absolut, och den första det var räkning och stor dominans, möjligtvis med 10-8. Och om det här är 10-9 då är det 20-17 till Clarence efter två ronder. Exakt. Och då krävs det väldigt mycket av Salle för att kunna vända på det här. I stort sett måste han gå på knock. Gå på knock, ja. Att gå på knock betyder inte att man bara ska satsa på ett slag, utan men han måste direkt sätta press på Clarence och verkligen ge allt och försöka trötta ut Clarence, få honom stillastående och där lossa med tunga kombinationer. Och det gäller för Clarence att hålla ledningen och att boxas lite mer avslappnad, inte gå in på för många onödiga slagväxlingar. Nej, det måste kännas tryggt för Clarence och känna att han har
den här ledningen. Även om vi inte vet hur domarna har dömt, så kan han ju på något sätt vänta in Sally och försöka sätta sina snabba slag. Exakt. Ja, fin kontring där med högerkrok från Clarence mitt i Sallys offensiv. Clarence har ändrat lite still nu. Han är lite mer mindre rörelser, står håller mer centrum utav ringen. Clarence är så duktig så han måste inte vara i rörelse hela tiden. Förut boxade han kanske lite för mycket på rörligt och tappar kontroll emellanåt. Nu kan han stå kvar bättre, han är mer stabil. Kan variera sin boxning bättre. Känns som att Clarence står kvar där. Mm. Oj, det kom en skalle från Clarence. Som Sally kände av. Att Clarence står kvar är ett litet tecken på att han känner sig säker. Men han ska inte bli för självsäker. För Sally är stark i de där närkamperna. Det är en tuff match där för Clarence. Men det är att han håller i sig. För snart är det över. Ja, han är så mycket snabbare när han är kvar där inne. Så även om Sally har, som är farlig, så hinner Clarence som få in sina träffar och träffa väldigt tydligt. Fin uppercut från Clarence. Väldigt teknisk där Clarence. Han är, hur ska jag säga, otrolig. Men Sally är tuff och visar att han vill vinna SM-guldet. Han försöker pressa och han träffar också Sally. En bra vänster där. Men det är fortfarande Clarence som har inne flest träffar. Och Sally har blivit lite för långsam för att riktigt kunna hota Clarence. Ja, Clarence visar att han har tecken på att han har extra kräfter kvar nu när det är 10 sekunder kvar. Oj, oj, oj. Snygg manöver från Clarence. Han får Sally hamna över repen. Aj, aj, aj. Det här var riktigt bra match. Och även om man krigar in i ringen så ser man vänner utanför. Absolut, det är så. Och Clarence Goyram visar prov på hög boxningskompetens och tar väl troligen hem sitt fjärde SM-guld. Och han boxas nu för IF Göteborg som är arrangörerna här för svenska SM nu här i Hisingen. Så är det, och Göteborg har ett guld sedan tidigare med Ronald Serugo. Tar troligtvis hem sitt andra guld och har en boxare kvar sen genom Hampus Henriksson. Exakt. All right, då har vi uppslut i denna final i 69 kilo vältervikt. Seglare och svensk mästare med enstämmiga poängsiffror 3-0. Clarence! 3-0 till Clarence Goyram. Fjärde SM-guldet för Clarence. Som naturligtvis har siktet högt inställt mot OS i Rio. Måste känna skönt nu för Clarence, sitt fjärde SM-guld. Ja, han har dominerat Sverige en längre tid. Och då tar vi och byter... Och nu gäller det att han kan ta nästa steg mot internationella framgångar. Mot prismallen igen då.